Ja, ibland kan det se ut så här. Här är vår fiskebord. Och där, oj. En alien. En alien där inne. What? Jaha, det var skrutt. Men vilka ögon du har. Ha? Mitt ben. Aj, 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 jätteaj. Ja, vad tycker du om dig med? Kul skrutt. Du har fått bekänna din kärlek till mig. Aj.